Hoppsan. En liten livskris kanske. Vadå, jag har väl alltid såna här kläder på mig. Nästan i alla fall. Oh, jag tar det. Ur spår! Flytta på det. Only you. Det kan du hjälpa mig med. Ja. Ett bök. Ja. Ett bök. Är det någon som har sett? Ja. Ett bök.